greve Wachtmeister. Hej du, Bert Karlsson. Ja. Ja. En får säga att greven klär bra i den där hatten. Hatten, ja. Ja, jag tycker den klär mig charmant. Ja. Men vad ska man säga om din klädsel? Har du ingen kavaj? Va, jo då, jag hade en gång, men den sålde jag på auktion på TV. Det var lika bra det, tyckte jag. Får jag fråga om vi kan inleda våra förhandlingar? Ja, då, det går bra. Har alla kommit? Alla är här. Det är bra. Varsågod, sitt där. Då sitter jag här borta på kanten. Det går Jaha. Bra. Ja. Ja, då ska vi se. På grevens vänstra sida sitter Kalle Bildt, lille Pilt. Hej på dig. Här har vi Bengt Westerberg. Ja. Ja, nej, hörde, sitt still. Hörde. Sitt kvar, Westerberg. Ja, sitt kvar. Spring inte iväg. Nej. Sitt. Här har vi Alf Svensson, halleluja. Ja, hej. Och här har vi Olof Johansson. Ja. Jag föreslår att vi inleder med att dricka ett glas whisky. Ja. Körser i ryken. Ja, absolut. Nu hänger vi med. Jajamensan. Det gör vi. Ja, vi bara snackar den där. Ja, ja, ja. Jo, då, så måste det ut för det. Ja, du vill ha lite mer. Ja, det är med fan på det. Ja, och så har vi lille Westerberg. Varsågod. Och så har vi, jag förstår. Alf, han tar lite vatten istället. Lite vatten, ja. Ja, då. Gör det du, men skölj dig själv, du. Ja, och så har vi Olof. Det är bara att hälla på, ja. Och du ska inte ha något alls, du. Vad är du? Skål, herr Bildt. Skål! Skål, herr Westerberg. Skål. Skål. Skål, herr Svensson. Skål. Skål. Åh, fy fan. Ja. Skål, herr Johansson. Skål. Skål. Det är bra. Ja. Bert, jag tycker vi måste börja resonemangen och vi ska tala lite grann om lapplisor. Ja. Var vänlig, servera argumenten. Ja, hörde, är det samma argument som före var det då? Ja, det är samma argument som alltid. Ja, hörde, då tycker jag vi slör ihjäl dem allihop. Ja, jag tycker det låter som en check och bra idé. Ja, det är det. Ja, till det dricker vi ett glas bäska droppar. Ja. Körsör ryker. Japp. Nu hänger vi med. Japp, det ja. Gör vi det. Så. Nej, men du är väl en jävla katastrof. Ja. Blir det som jag då? Nej då. Jag gör så här, det duger nog åt dig. Du snackar ju så förbaskat mycket. Ja, och så har vi lille Westerberg. Varsågod. Aj! Vad är det nu? Westerberg nyps. Ja. Fy! Ja. Lite mera vatten, Affe. Varsågod. Och så har vi Olof. Det är bara hälla på. Ja. Och du ska vara glad att du är på bild överhuvudtaget, du. Ja, du. Skål på dig, Kalle. Ja. Håll dig till höger, Svensson. Ja, då kan man sjunga också. Skål på dig, Bänke. Teddybjörn Westerberg, ja, det heter jag. Ja, ja. Skål på dig, Affe. Barnatro. Skål på dig, Olle. Äter du med FN Mjölken? Hej! Hej! Det är bra, Bert. Vi fortsätter. Vi måste tala om karensdagen. Hörde du, är det samma löften som före valet? Ja, det är samma löften som allt. Nej, vänta ett tag. Nu är det efter valet. Ja, det är det. Då måste vi ta tillbaka alla löften. Ja, det måste vi. Ja, alltså, vi tar inga karensdagar först, va? Ja. Och sen tar vi 7. Det är lagom. Ja. Det är lagom, ja. Det är bra. Vi dricker ett glas svart vino. Ja! Körsel rycker igen. Absolut! Häng med! Ja! Ja. Absolut! 37%! Det har du väl aldrig hört talas om? Nej! Herregud, det är ju sås överallt. Man blir tokig, alltså. Ja. Nej, men nu har jag ett jädra drag under galöscherna, du igen. Ja, jag märker det. Ja, du får ta hela karaffen, Affe. Karaffaffe. Olle, ja, det är bara att hälla på. Ja. Underbar morgon,
säger bara en sak du, Boris Jeltsin. Ja, du, bäst du aktar dig du. Skål för framtiden, Kalle. Ja, skål för mig! Hej! Hej! Hoppsan. Oj då. Bänke, oj då. Oj då. Jag tänkte säga skål för nykterheten. Ja, du, det är jävligt lätt att säga nu du. Ja. Skål, Affe. Va? Med Guds hjälp. Ja då, hej du ända in i himlens portar. Skål för kärnkraften, Olle. Ja då. Jag ska möta Miljöpartiet på torsdag. Ja, det kan du försöka. Jag tror vi får dra oss tillbaka, du och jag. Oh. Vet vad vi gör nu? Nej. Nu sätter vi oss i din vattenrutschkana i Sommarland. Oh. Och så drar vi upp riktlinjerna för nästa glada, checka, pigga valrörelse. Jag vill bara fråga dig, Bert, varför du gör så där med tungan. Vi är många som undrar hur du gör. Jo, då vi är tungan på vågen. Ja, det är vi nu med. Vi är tungan på vågen. Ja. Du är så nära en idiot man kan komma. Ja, då får jag väl flytta på mig då.